Hejsan, Fredrik Karlström, vice ordförande i Jomala fullmäktige här. För några år sedan så gjorde jag en film om att flytta till Åland. Du kanske har sett den? Om inte så hittar du den här nedanför i kommentarsfältet. Håller du fortfarande på att fundera på om du borde flytta hit? Nej, men sluta med det. Ta ditt pick och pack, hoppa på färjan och kom över till den här ön i Östersjön. Funderar du sen på vilken av våra 16 kommuner du ska välja på, så tänk att du ska sluta fundera på det också. För här kommer några argument om varför det är framtidskommunen Jomala du bör flytta till. För det första, vi har den lägsta kommunalskatten i Finland. Ja, 16,5%. Fatta, du hörde rätt. Vi har ingen skatt på fastboende. Men förutom då att vi har den lägsta skatten och ingen skatt på fastboende, så är vi en skuldfri kommun. Och inte nog med det, vi har över 15 miljoner euro på banken. Men det är inte bara ekonomin som är välskött här i Jomala. Jomala är också en av Finlands mest attraktivaste kommuner att flytta till. Största inflyttningen, ökad tillväxt och faktiskt Ålands mest positiva kommun med störst framtidstro och nöjdaste invånare. Vi har ett fullmäktige med en gemensam vision om att fortsätta göra ett bra Jomala ännu bättre, och vi har en samarbetsanda utöver det vanliga. Inget vanligt käbbel. Tillgång på tomter har vi. Den har varit stor och nu jobbar vi på att utöka utbudet på alla fronter. Befolkningspyramiden våran är bättre än för genomsnitt i hela landet. Vi har en effektiv förvaltning som består av grymt tillväxtvänliga, pragmatiska, vänliga och serviceinriktade människor som snabbt svarar på alla dina frågor. Och behöver du ett bygglov? Ja, då finns det inget ställe som är så smidigt att bygga på som i den här kommunen. Vi tar också hand om våra unga och äldre på ett strålande sätt, skulle jag vilja säga. I den senaste nöjdhetsundersökningen svarar bland annat 95% av barnfamiljerna att de anser att barndagvården i kommunen, ja, den är utmärkt. Vårt äldreboende Oasen får även det väldigt högt betyg av användarna och av de anhöriga. I Jomala så har du närhet till allt och till alla. Vi har fasat ut all oljeanvändning i kommunens fastigheter och nu håller vi på att byta ut all vägbelysning till LED-lampor för att bli energieffektiva. Och vi ska investera också en hel del i solpaneler. Vi har gjort en strategisk storsatsning på cykelbanor under åren och givetvis även LED-belysning på dem. Behöver du träna, motionera eller röra på dig, så har vi en stor inomhus sporthall samt både konstgräs och vanligt gräs utomhus utanför den. Det finns ett fantastiskt skid- och skidskyttecentrum och en motionsslinga som är utöver det vanliga. Och givetvis så har vi en hinderbana, relativt ny, förverkligade samarbete med det privata näringslivet. Tack Excel Bygg Simons för er medverkan. Givetvis finns även ett stort privatgym i vår kommun om du vill söka medlemskap i det. Vi har en väldigt aktiv fotbollsklubb som expanderat oerhört mycket senaste åren och satsar enormt på unga, aktiva tjejer och killar. Allt med liksom fotbollsglädje som drivkraft. Vi har också två frivilliga brandkårer med varsin egen brandstation, varav den ena då är relativt nybyggd. Vi har just satt igång byggandet av ett stort samlingshus mitt i kommuncentrum. Och du behöver inte vara orolig. Flyttar du hit så behöver du inte vara med och betala för det, för det har vi redan gjort. Det är finansierat innan första spadtaget är taget och beräknas vara klart i slutet av året. Som den till ytan största kommunen också på Åland, så har vi givetvis också den största kyrkan. Så vi kan erbjuda dig plats åt alla som behöver tro, hopp och något för själen också. Kom dock ihåg att om du flyttar hit och vill vara medlem i den församlingen, så sker det inte automatiskt. Du måste meddela om att du vill det, och då får du också förmånen att betala 1% extra i kyrkoskatt. Och den går ju till all den verksamhet kyrkan bedriver. Flyttar du hit så kan du ställa upp i något av våra 5 partier i val. Kom dock ihåg att partierna kommer väldigt bra överens. Vi ser till helheten och Jomala-bornas bästa. Vi diskuterar alla frågor ingående, vi hittar lösningar och vi har nästan aldrig omröstningar. Det finns en styrka i enigheten, kan jag säga. Det finns flera nya bostadsområden som erbjuder många häftiga och annorlunda tomter, men framförallt många nyinflyttade grannar. Men det finns även en hel del bostäder som söker nya invånare, där någon eller några av våra äldre invånare funderar på att flytta till lite mindre. Speciellt runt kommuncentrum, där vi då bygger det här nya samlingshuset. Kolla på de fastigheterna runt där. Vi har ett varierande näringsliv där vi producerar allt mellan världens bästa mjölk, ost och smör till fantastiska plastslangar. Och givetvis så finns det också ett stort handels- och shoppingcentrum i Jomala. Vi har Ålands största och enda internationella flygplats, men den som är stor och stark måste ju också vara lite snäll, så därför så låter vi den heta Mariehamns flygfält. Där avgår för övrigt dagliga flyg till Stockholm, Helsingfors och Åbo. Avslutningsvis så vill jag bara säga, mest soltimmar i Norden har vi på Åland, och mest sol på Åland har vi i Jomala.
Vi har Önningeby konstmuseum, vi har flera restauranger och vi har Ålands enda drive-thru. Och sen då att Ålands landsbygdscentrum är placerat i Jomala, det är givetvis ingen slump. I våra välskötta skolor är det ordning och reda. Skolmaten är bättre, näringsrikare och smakar mer än på många restauranger runt om i världen. Den nybyggda ungdomslokalen Frideborg har ju slagit upp dörrarna och vårt bibliotek kommer snart att få nya, moderna, fräscha, stora utrymmen. Så välkommen att flytta hit. Flytta till Jomala, framtidskommunen. Välkommen hem. Här är friheten lite större. Ring mig om det är något. Hej då!